Waterloo. Vadå? Too soon eller? Napoleon är regisserad av Ridley Scott och i huvudrollen ser vi Joaquin Phoenix. Detta är historien om den franska kejsaren Napoleon Bonaparte. Vi har recenserat en film av Ridley Scott tidigare, The Last Duel, som vi båda tyckte om en hel del. Och jag har sagt tidigare att ja, Gladiator är en av mina absoluta favoritfilmer genom tiderna. Och en stor del av den filmen är ju faktiskt Joaquin Phoenix. Så jag är väldigt glad att han är tillbaka här som Napoleon i Ridley Scotts nya film. En lång mening. Ja, det var det. Vi har recenserat filmer med Phoenix tidigare också. Senast var Bo is Afraid. Nu är det lika långt, men mycket mer episkt. Och på tal om långt så har Ridley Scott lovat att det kommer komma en 4 timmars director's cut till Apple TV+. Så om man inte fått nog av Napoleon så kommer det finnas ännu mer att hämta. Ja, det krigas. Alltså, vad fan ska man säga? Vi vet ju att Ridley Scott tar lite så här egna vägar när det gäller historisk accuracy i sina filmer. Och man ska ju komma ihåg att det här är ju faktiskt inte en dokumentär. Nej. Det här är en dramatisk depiction av Napoleons liv. Jag är inte världens expert på Napoleon, så jag sitter där och tänker så här, ja, men det var säkert så här det var. Men sen så kommer nog massa experter komma. Ja. Nej, men Napoleon var 174 centimeter lång. Ja, fine. Men det här var underhållning, tänker jag. Och om jag ska vara ärlig så blev jag underhållen. Något som tar plats förutom kriget är hans hustru Josephine, som spelas av Vanessa Kirby. Och henne kanske man kommer ihåg från Mission Impossible-filmerna eller The Crown. Det här teamet som Ridley Scott tar med sig, de vet hur man gör en stor film. Ja. Allt är på sin plats. Yes. Alla kostymer och allting. Det är säkert väldigt mycket här som är super accurate. Och om inte det så passar det för den här filmen. Och det är stora episka bilder. Och det är kanoner. Och det är explosioner. Och det är romantik. Och allt det här. Så det har de lyckats med. Men helt ärligt, jag tyckte den var ganska platt. Så att jag vill liksom inte inkräkta på de här som har skapat den här filmen. Det är ingenting som är fel. Nej. Det var bara inte så involverande. Men tror du liksom att folk kommer gå tillbaka och tänka så här, ja, men den är inte lika episk eller involverande som Gladiator var till exempel? Mycket möjligt. Och där kan jag ju faktiskt hålla med. Det är den inte. Jag skulle säga fortfarande att det är en stor film. Ja, den här ska ses på bio. Det är inget snack om saken. Absolut, kolla på 4 timmars Directors Cut på Apple TV+. Vi kommer inte göra det, tror jag, i alla fall. Nej. Jag kan faktiskt inte klaga på någonting. Nej, det är det jag menar. Vi har pratat om det förut, att när man går ut och gör någonting som är perfekt, då är det, behöver inte det betyda att det är kanon och jättebra. Nej. Utan perfekt i det här fallet kan betyda de har gjort allt precis som de skulle. Flawless execution. Lite så, ja. Jag såg nyligen en film, en fransk film som hette Jean du Barry. Med Johnny Depp. Med Johnny Depp. Och den är också baserad på en person som har funnits. Och den är berättad på samma sätt. När det kommer till sådana här porträtt av personer, då är det oftast över en lång period och de hoppar mellan åren, det går fort fram. Scenerna här är väldigt korta. Det är någonting med det där som jag märker att jag blir inte så investerad i biografiska filmer. Även om de kan slänga in massa roligheter. Jag blir liksom inte riktigt investerad. Nej. Det finns ju en grupp människor där ute som kommer vilja gå och se den här filmen på grund av Joaquin Phoenix. Mm. Så om vi ska snacka lite om honom då och hans prestation i filmen. Jag har inte så mycket att klaga på där. Men jag har inte så jättemycket att hylla heller. Jag tyckte han gjorde det jättebra. Men det är ju Phoenix. Så att jag förväntar mig inget annat. Nej. Men tror inte han kommer stå där på Oscarsgalan? Jag skulle kunna tänka mig en nominering kanske. Eventuellt. För bästa man. Huvudroll. Det är fascinerande att se en person porträttera en karaktär som vi alla känner till så väl, till namnet i alla fall. Mm. Men jag tvivlar på att det är jättemånga där ute som vet hur Napoleon var som person. Det filmen gör, och det tycker jag filmen gör väldigt bra, det är att Joaquin Phoenix porträtterar både generalen, kejsaren, den lilla pojken som har en mamma, maken till sin fru, och slänger också in vissa delar som är lite småroliga. Det här skiljer sig lite då från Gladiator, för att jag skrattade faktiskt till, och vi satt i en biosalong med en publik som skrattade till lite grann också. Nej, men så att en stor, episk, välgjord film är det ju. Men det är inte bara krig. Nej. Det är väldigt mycket fokus på äktenskapet och hur han träffade sin hustru. Det blandas lite som ett romantiskt drama och en krigsfilm. Ja, alltså man kan ju inte klaga på krigsscenerna. Nej. Ridley Scott snackar om att han har så här 11 kameror som filmar krigsscenerna samtidigt. Och det ser man ju, det är ju snyggt gjort som fan. Ja. Sen är det ju så här, de utspelar sig i miljöer som inte är så jättebra
rent att få se saker. För det är dimmigt och snöar och regnar och lerigt och bla bla bla. Men det är vad det är. Jag antar att det var så liksom. Och när det gäller dramat så tycker jag faktiskt att vi fick de bästa dialogerna i filmen mellan Napoleon och hans fru Josephine. Men det verkar lite som att du tyckte om den mer än vad jag gjorde. Lite kanske. Jag är lite förvånad ändå att det har pratat så jättemycket om den här. Att folk har fått och väntat på Napoleon. Vem är det? Alltså, nu vet vi vem det är. Men jag visste inte så mycket om honom. Men det är ändå så här, bara, shit, den där filmen måste jag se. Men det är så här, det är Ridley Scott och Joaquin Phoenix. Nej, men alltså, Napoleon var ju en av tidernas mest framgångsrika härförare. Mm. Det är ju så. Och liksom, människor kommer alltid ha en fascination med Alexander den Store eller någon liknande människor. Och där, Napoleon är en sån. Ja. Men det har gjorts filmer om Alexander. Var de lika liksom så här, shit, den här filmen måste man se på bio? Jag tror det. Ja, men den, vad heter han? Dude. Dude. Som hade en blond peruk. Ja. Som spelar pingvinen i Batman. Fan, jag glömt hans namn. Banshees of Inisherin, för fan. Colin Farrell. Colin Farrell, jag sa ju det flera gånger. Colin Farrell, för fan. Jag vet inte, jag har ingen minne av att den filmen ens fanns på min radar. Nej, okay. Någonstans. Det var bara så här, man såg den i en så här, du vet, DVD-bucket. Så här, liksom. Jag vet inte, men det känns som den här. Folk typ pratar om den. Mm. Det är Napoleon, for fuck's sake. Bara, ja, ah, okej. Okay. Men alltså, jag tänker så här, de som vurmar för biografen. Liksom så här, folk som älskar att gå på bio och biograferna själva. Alla liksom vill ju lyfta fram den här filmen, att det är en biofilm. Ja. Och när man snackar om liksom att det potentiella biodöden, så är det ju såna här typer av filmer som får folk att snacka och förhoppningsvis får dem tillbaka till biografen. Och med det sagt så tänker jag inte låta Sebbe säga att han inte rekommenderar den här filmen, för att jag rekommenderar den, så att gå och se den på bio. Jag tyckte inte den var dålig. Nej, det har jag aldrig sagt. Jag vet. Ska de se den på bio? Ja, om de ska se den. Ja, faktiskt. Ska de se den på bio? Jag skulle nog bara säga, rekommendation är det. Men hemma... Nej, det kommer inte hålla emot. Det är inte samma, det kommer inte vara samma grej. Nej, krigsscenerna och de där breda bilderna av franska slott. Och liksom hur vackert det är. Ja, precis. Passar sig inte riktigt. Ur ett tekniskt och skådespelarperspektiv så är det ett måste. Mm. Men om du vill liksom bli berörd och... Där kan jag hålla med. Man blir nog inte så jätteberörd av den här filmen. Och med tanke på strejken i USA när det gäller skådespelare och manusförfattare och dylikt, så har ju väldigt många filmer skjutits upp. Mm-hmm. Så nu kommer det bli en liten paus när det gäller såna här storfilmer. Så medan vi väntar på nästa film så får ni väldigt gärna trycka på och prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.